Ja, hej på er allihop. Det känns jättekul att få hålla det här samtalet och det är ju en drömkonstellation här. Ni tre, Anna, Malin och Jens, ni är ju väldigt konstnärligt olika sådär. Håller på med väldigt olika saker. Men det är också vissa aspekter av det ni gör som jag tycker verkligen står för någonting viktigt som också har med Göteborg att göra, tror jag. Så där kommer nog samtalet att cirkla lite grann vad det faktiskt betyder att använda den här platsen och göra precis som man vill utan att liksom be om lov. Och det här har liksom historiska paralleller och ett av exemplen på att man faktiskt verkligen kan göra så här, det som Micke har pratat om här. Jättefint anförande tycker jag. Och det som Micke berättar om är också det som, den perioden i Göteborg på 1980-talet när radion höll på. Är också ett exempel på hur långt man kan komma om man bara struntar i alla regler och istället följer det där man själv vill göra. Och det här finns som en slags Göteborgs tradition. Jag tycker att ni tre är mycket goda exempel på detta. Och ni är ju dessutom då tre framstående musikkonstnärer med hela världen som bas. Men jag tänkte börja med det här med Göteborg. Alltså, vad betyder Göteborg som konstnärlig miljö? Och hur har detta påverkat det ni gör i era musik? Du får börja, Anna. Göteborg har ju betytt väldigt mycket. Jag är uppvuxen här. Så vi kan ju bara börja med min familj, pappa och mamma, där man inte behöver följa regler. Så att frihet har liksom inte varit något som jag har behövt att hävda på något sätt, utan det har funnits naturligt i min uppväxt och sådär. Men sen så har ju skolan varit superviktig för mig. Musikgymnasiet, Hvitfeldtska, formade mig på många sätt och gjorde mig till en fungerande egen musiker. Det var där jag träffade alla mina medmusikanter och alla mina närmsta vänner. Det var liksom, det var där som min plattform började skapas. Så att det var inte på en svart klubb eller på något coolt ställe. Det var ju i skolan. Och sen efter skolan, då upplevde jag det som mycket svårare. Då var det svårt att hitta en plats och ett ställe att spela på och bli uppplockad av någon. För då hade jag liksom inte lyckats ta mig igenom den här gröten av musiker. Så att då stod jag inte i någon slags trygg famn längre, utan då var man väldigt ensam. Men sen successivt så lyckades man bli lite upptäckt. Skickade en demo till GP:s demo recensenter och fick någon bra recension, och det var verkligen där som det startade. Så ja, men inte liksom, inte jag har liksom inte, jag vet ju att min far hade den världen som han levde i här i Göteborg. Det var ju ett väldigt starkt community av konstnärer och och musiker och alla möjliga personer. Men jag har aldrig riktigt upplevt den typ av styrka längre. Jag känner att alla känner till varandra. Staden är väldigt liten. Men vi har lite svårare att liksom samlas och hitta gemenskap i det som vi håller på med. Det kan jag tycka är väldigt tråkigt. Malin då? Du kommer ju från Sävedalen. Precis. Och nu är du liksom tonsättare och verksam. Du är ju egentligen mer känd utomlands än i Sverige. Men nu, vad betyder Göteborg för dig?
Ja, men jag växte ju upp här också. Jag har också gått på Hvitfeldtska musikgymnasiet. Det var ju väldigt viktig plats för mig också. Det var där jag började komponera mer liksom ordnat. Fast jag, när jag växte upp i Sävedalen så tror jag det hela tog sin start redan där i skolan. Dels så blev jag väldigt gripen av bara vanliga musiklektioner. Så fort vi hade det i ettan så kände jag att musik, det vill jag hålla på med. Samtidigt så höll vi på mycket med teater under skolan. Men så fort vi fick någon tillfälle över att vara inne på en rast eller så, så gjorde vi olika pjäser. Så den här viljan att skapa framträdanden kom igång redan väldigt tidigt. Och sen började jag spela fiol och piano och övade ganska passionerat under hela mellanstadiet och högstadiet och gymnasiet. På något vis smälte de där samman i komponerandet. Så på Hvitfeldtska när jag kunde börja ägna mig mer åt att komponera så var det liksom lättheten jämfört med det här i att musicera som slog mig. För att när jag spelade då skulle man ju öva, det var ju väldigt seriöst, man övade ju skalor och etyder hela tiden för att uppnå en sorts teknisk perfektion. Och jag nådde aldrig dit och kände att jag kommer nog aldrig nå dit. Men när jag skrev musik då kunde man ju direkt ägna sig åt det som var viktigt i musiken, uttrycket och så. Så att det var ju en viktig period i mitt liv. Och sen efter det så flyttade jag långt bort härifrån. Då behövde jag få en kontrast. Så då har jag bott i Härnösand och Piteå och sen i Stockholm i många år och lite Berlin och Paris, fått olika infallsvinklar. Så att nu har jag precis flyttat tillbaka hit och som du vet har jag baserat några av mina stycken på just ljuden i Göteborg. Så jag skrev ett orkesterstycke för några år sedan där jag gick runt helt enkelt och upptäckte Göteborg på nytt med en inspelningsapparat. Bara spelade in på så många ställen jag kunde hitta och lyssnade på de här ljuden i efterhand och tog ut mina favoritljud. Det var från spårvagnarna vid Valand, Brunnsparken, det var Älvsnabbens motorer och det här blev ett stycke till slut. Och nu är jag där igen, nu är jag hemma i Sävedalen och tittar på hur det låter där och undersöker det här bruset som jag nu i efterhand har tänkt på pågick under hela min uppväxt. Det var liksom aldrig tyst där utan det här bruset pågick och var våran version av tystnad. Och det tycker jag är lite spännande att dyka in i det igen. Jens då? Jag kommer ju från Hammarkullen. Och där, alltså ända sedan jag var liten så har jag väldigt mycket minnen av att det var väldigt mycket musik. Jag minns att varje gång som det var grillfest ute på gården så tog alla med sig ett instrument ut. Och då var det mycket olika kulturer och det var någon som tog med sig en bouzouki och någon som tog med sig lite trummor och sådär. Det var väldigt fint och det var också väldigt fint när jag började bli tonåring att det var mycket satsningar på musik och så i skolan. Att det var... Vi hade ju en melodifestival varje år på Hammarkullskolan där eleverna fick skriva en låt och så framfördes de. Jag minns att jag blev vän med och började spela med Lale på grund av det. För att hon vann, jag tror det var... när hon gick i sjuan och jag gick i nian eller något sånt. Så då hade vi ett litet band tillsammans. Och sen efter det så började jag på Schillerska gymnasiet. Så jag har ju inte läst musik. Utan jag skulle ju läsa konst istället. Och det var nog ganska
bra för mig, för att jag tröttnade på konsten när jag började plugga där och ville göra musik istället. Och det fanns liksom någon slags, jag vet inte, det var väldigt många som höll på musik. Jag minns att Olof Dreyer gick i en parallellklass från The Knife, och Bad Cash Quartet gick i en annan parallellklass, och The Tough Alliance gick där också. Det var många av dem som jag sen spelade med på olika scener och så. Det fanns liksom, det var mer av en, så att säga, teoretisk scen, så att man hade en idé, en estetisk idé eller någonting. Och det var inte så mycket fokus på att spela rätt eller att lära sig ett instrument, utan man plockade upp någonting. Så det var väldigt viktigt för mig att gå där. Sen var det nog väldigt viktigt för mig med att Göteborg är en så perfekt stor stad, tror jag har hjälpt väldigt mycket också. Det känns som att i Stockholm så blir det automatiskt mer karriär och business. Och om det är mindre så känns det som att det så lätt blir en så liten scen. Men här finns liksom utrymme för många olika subkulturer och scener. Och mycket olika så här popklubbar som jag spelade på för så där 17 år sedan när jag började spela. Alltså det hade nog mycket betydelse också, tror jag. Mm. Det här med konst tycker jag då är fascinerande. Alltså det är ju någonting som förenar er, att musik och konst i någon slags konceptuell mening faktiskt hör ihop. Och att ni inte liksom låser er vid ett specifikt uttryck som ni sen bara håller fast vid, utan ni har ju gått åt väldigt många olika håll. Och det där mötet mellan någon slags konstuppfattning och vad som är musikens möjligheter, de möts då. Det skulle jag vilja veta lite mer om hur ni tänker. Så är du, Anna, som faktiskt har gått på Konstakademin. Så där, hur hänger konst och musik ihop för dig? För mig så sitter de ihop. Jag kan inte riktigt separera dem, utan det ena skapar det andra. Och sen är det ju bara idéer och tankar som man vill följa upp. Och så får man hitta platser där de här idéerna funkar och passar in. Sen så är det ju inte liksom all konst som passar in i musikaliska sammanhang och vice versa. Så man får bara tänka om lite i sitt medie som man använder sig av. Men rent praktiskt så där. Men källan är ju samma. En sak som kommer att liksom förändra ditt sätt att göra låtar och skapa ditt uttryck var ju upptäckten av att kyrkorgen var ett slags möjlig väg in och så där. Kan inte du berätta om det? Det har ju någonting med Annedalskyrkan att göra, vad jag förstår. Ja, jag upptäckte piporgen 2011 som mitt instrument, och den kunde uppfylla en dröm som jag har haft som musiker, att kunna spela och tänka mer abstrakt i musik och lite mer introvert i musik. För jag kommer ju från en musikskola, och där så lär man sig mycket musikteori, och man har ganska klart för sig vad en låtform är för någonting. Och efter flera år då på Hvitfeldtska så hamnar man lätt i ett tankemönster och i ett arbetsmönster som jag senare i livet inte var helt bekväm med. Men när jag upptäckte då piporgen så kände jag att det var ett instrument som jag inte hade någon relation till, som jag visste inte hur man skulle spela på det. Det var liksom approachen till instrumentet kunde bara vara experimentellt och lekfullt, och det öppnade upp ett slags abstrakt tänkande kring musik och vad det kan vara och hur jag kan inkludera det i kanske ett mer
teoretiskt sätt att tänka kring musik. Så att man, så att jag kan hitta in i någonting introvert och ja. Det som du berättar här är ju, uppfattar jag som väldigt centralt då, att det är också någonting där lek och konst är väldigt intimt förbundna med varandra. Och att, att man som konstnär måste hitta liksom metoder för att hålla den här leken vid liv. Som gör att man vågar ta det där andra steget och kanske också in i saker som är mer riskfyllda eller där det inte är så säker mark längre. Vad tänker du om det här, Malin? Precis, jag tänker att det är väldigt viktigt. Och det tänker jag att det har varit viktigt för mig att fortsätta det här. Det som man började i skolan som kanske var väldigt lekfyllt. Det var liksom ändå någon form av performance. Och att det bara är någonting som har fått fortsätta när, under komponerandet. Och även om jag har gått väldigt många år då på musikhögskola så har ju... Det inneburit att man har inhämtat väldigt mycket kunskap och musikteori samtidigt som man utvecklar sin egen röst. Och sen efter studierna är klara, då har det nästan varit att mejsla ut vad är det här passar i mitt komponerande och vilka jag kanske inte alls har samma parametrar i musiken som de vi har studerat, utan att det hela tiden handlar om att ja, men experimentera sig fram helt enkelt. Och för min del handlar det också om att sudda ut hierarkierna mellan vad materialet man använder för att göra musik, instrumenten, att det inte bara behövs vanliga instrument utan att man kan använda olika objekt och, som kan komma in i musiken. Allt som kan generera ljud har jag varit intresserad av. Så att jag känner mig väldigt öppen för allt som kan komma in där. Och jag tror att för mig är det den här öppenheten att man hela tiden vill utforska någonting nytt, testa något nytt. Det är det liksom som håller skapandet igång. Även i ditt fall, Jens, så finns ju någon sorts... många av dina låtar kan ju liksom framstå som sådär vanliga popsånger. Men sättet som du liksom skapar dem och sättet som du också bereder rum för olika samtal eller också ett slags dialog med någonting. Det där skulle jag vilja veta mer om. Och du får gärna berätta det. Men det är någonting med dina... Det sättet som du skapar i en sångvärld som har så i hög grad att göra med dialog och någon slags rörelse. Jo, men för det första måste jag säga att jag blev så glad när jag blev introducerad som musikkonstnär. För det händer väldigt sällan. Min musik är inte liksom artsy på det sättet. Jag är väldigt traditionell. Det är liksom det poplåtar. Men jag är väl intresserad av musikens funktion, liksom, vad den kan användas till, i vilka sammanhang man kan sätta in den. Och då gjorde jag till exempel ett projekt som heter Ghostwriting, som då var i samarbete med Gibca, Biennalen. Och då ett konstcenter i Cincinnati där jag tog in andra människors berättelser. Vem som helst fick skicka in berättelser. Och sen så satt jag och intervjuade de här människorna. Och sen så skrev jag liksom en låt utifrån deras historia. Jag kände att det också kopplas väl ihop lite grann med projektet jag gjorde för 2 år sedan. Som heter Correspondence. Där jag brevväxlade med låtskrivaren Annika Norlin. Så vi skickade en låt i månaden som ett brev till varandra då. Jag tror att jag börjar väl känna att min musik går att användas till någonting liksom. Att den har en funktion, att det inte bara är här är 10 nya låtar på en skiva, nu ska jag ut och turnera med dem.
Jag vet inte exakt vart det kommer ifrån, men det har alltid varit fascinerad av just det. Jag är nog beredd att romantisera vissa inslag i Göteborgs, alltså Göteborg som arena, de möjligheter som finns här. Jag har nyligen skrivit, inte en hel bok, utan jag har skrivit en del av en bok som kommer ut om några veckor, som handlar om musik och teater i Göteborg under 100 år, från 1920 till 2020. Jag skriver ju om er tre i den här boken, ganska mycket faktiskt, och sätter in det i något slags historiskt ljus då, att det är någonting med hur Göteborg om och om igen varit och fortfarande är den viktigaste musikstaten i Sverige, där många av de nya idéerna liksom kommer till. Och min tolkning är att det är någonting med själva relationen också till vattnet, till världen utanför, att det här är bara delvis en svensk stad. Den är också en knutpunkt för där inflöde och utflöde hör ihop. Liksom. Som förmodligen också har att göra med stadens handelstraditioner och sånt. Men jag tycker ni är tre bra exempel på det här. Hur man hamnar i dialog med massa olika saker. Och att musik är inte liksom någonting som är för sig, utan det hör ihop med livsberättelser och det hör ihop med att pröva sig fram och inte vara så säker på sin sak. Och det finns en konstnärlig kraft i det som jag tycker är frapperande. Men det här som sades, det här samtalet har ju en väldigt lång rubrik. Jag hade egentligen kanske inte tänkt att det var en rubrik, men det är ganska häftigt att få höra det så. Och jag är dessutom väldigt förtjust i sådana böcker som har extremt långa titlar. Så att det blir ju någon slags komik i detta. Men det som sägs i rubriken där, det har ju också att göra med hur man närmar sig det här med kreativitet. För kreativitet är ju också ett där ord som är väldigt missbrukat och inte minst liksom använt av liksom olika former av marknadsföring och reklam och allt det där. Och konstnärerna måste ju liksom ta ett steg åt sidan och inte låta sig kontrolleras. Tycker jag då i alla fall. Vad är det som står i vägen för att man håller sin kreativitet vid liv? Det är jag intresserad av vad ni tycker. Det är ju ett slags kapitalistiskt tänkande kring konst. Att man försöker läsa av framgång i musik via ekonomisk tillväxt. Eller man försöker läsa det i siffror. Föra någon slags statistik över framgångsrik konst och musik. Och det kan man inte göra med konst. Utan konstens största och liksom starkaste redskap, det som den ger, det är ju en slags intellektuell stimulans. Och det kan man inte mäta på något sätt. Och det är ju många missar ju det här i sitt sätt att tänka kring musik, i sitt stöd till musik och till musiker, så försöker man se till popularitet och exponering och vart det stora intresset finns. Men det är mycket svårare att bedöma konst än så, utan man måste försöka kanske också göra en personlig bedömning av var den intellektuella stimulansen står. Hur musiken på ett psykologiskt plan påverkar människor. Det är ju omöjlig statistik att liksom föra. Så att man... Det är ju liksom förgiftande att försöka översätta konst i pengar. Och det är ju också det som man som konstnär måste undvika till vilket pris som helst. För det är då man börjar ge vika för andras intressen och
för man kanske riskerar att förvandlas till någonting som man egentligen inte är så intresserad av. Sen så finns det ju människor som får en kick av pengar och som kan hitta liksom en person, ett personligt uttryck i kommersiell musik också. Det är ju en annan sak. Men just att man måste komma ihåg att konst inte har någonting med pengar att göra överhuvudtaget. Och varför musik, viss musik eller varför viss konst blir framgångsrik, det är för att det finns ett intresse. Men var kommer intresset ifrån? Och där tycker jag man kan se att det här, strukturerna har ändrats också. Rent politiskt, hur man behandlar musik så att säga uppifrån. Att jag då som håller på med det som kallas för konstmusik, vi har väl ofta känt att vi liksom vid sidan av, att man har sin egen lilla bubbla och där kan vi ägna oss åt vad som helst som inte behöver vara kommersiellt. Men nu om man har, som jag har en ensemble som spelar nutida musik, då handlar det också nu för tiden väldigt mycket om att man ska presentera hur mycket spelningar har man gjort. Inte vad innehöll spelningen. Utan det är väldigt mycket mängd, kvantitet som uppmärksammas istället för kvalitet. Och det är ju helt fel riktning så att säga. Så det hade varit roligt att se en medvetenhet politiskt i hur hittar man liksom ett sätt att uppmärksamma det som är intressant i konsten och musiken. Hur tänker du, Lejans, kring detta? Jag tänker på det här med pengar och det. Paradoxalt nog så är jag kanske den av mina vänner som tänker mest på pengar, fastän det är jag som håller på med konst och musik. För att man måste hela tiden tänka på det så himla mycket. Och ibland kan jag uppleva det som att det finns någonting som driver mig på ett positivt sätt samtidigt. Då handlar det kanske inte om att, alltså för mig så handlar det mycket om att få vara oberoende och självständig. Att inte behöva liksom sälja mig till Red Bull eller så vidare då. Och då handlar det mycket om att tänka på hur får jag in pengar på olika sätt som inte är det då. Vilket har gjort mig lite till av en bruksmusiker ibland. Spelar mycket på bröllop och så vidare. Och det är ju någonting som har ibland drivit mig i riktningar som jag inte riktigt har kunnat se förut. Att det har liksom blivit, jag har inte liksom fått styra det helt själv, utan vart finns det pengar någonstans? Och så har jag hamnat i den riktningen. Och det har varit lite givande ibland. Men jag vet inte, driver vi ifrån frågan här kanske? Du pratade om kreativ vision, tror jag. Nej, men de här sakerna hänger ju ihop. Det är klart vi kan inte blunda för att det är liksom en kapitalistisk varuekonomi som styr och ställer. Och samtidigt så är konst också en idé om frihet. Om alternativ, om möjligheter som inte begränsas av det här rådande systemets hierarkiska uppdelningar och sådär. Men det som du säger här, jag tycker det är också någonting som utmärker er tre faktiskt. Att ni också har ett påtagligt socialt intresse. Och att mycket av det ni gör föds ju inte som ett enskilt uttryck, utan det föds i dialog med andra människor. Och därmed så liksom skapas också någon slags alternativ energi i det. Det som du berättar, att ditt band och sådär, att ni, det är inte alla i det, men det, många av er träffades där på Hvitfeldtska och sen har ni, liksom, har ni hållit det vid liv. Vad är det som gör att man kan liksom fortsätta att vara så? För att det är ju ändå så att musiken har gått igenom väldigt många faser i ditt fall. Man måste också vara väldigt smart kring ekonomi. Ja. Man ska inte, man får inte mixa ihop pengar med konsten bara.
Men man kan, det finns sätt att utnyttja organisationer och företag på som faktiskt kan gynna en. Du kanske måste ta ett förskott från ett skivbolag för att kunna nå ut till människor. Så att du blir känd, eller du får en, så din publik blir lite större, och genom den publiken kan du sen öppna upp, eller du kan skapa nya vägar och skapa en egen plattform och kanske börja tänka mer som någon slags ingenjör kring ditt musikmaskineri och hur du ska hålla det vid liv. Och för mig har jag haft tur liksom. Jag har min gitarrist Kalle här i publiken. Vi är ju väldigt stöttande och vi pratar med varandra och vi är alla väldigt nyfikna och vi tror liksom på framtiden. Och vi tror på vad den har att ge. Vi tror på musiken och vi tror på projektet. Vi har ju haft jättemånga personer som har nekat oss, både det ena och det andra, och som har sagt att den här skivan skiljer sig för mycket från den andra. Det här kommer aldrig gå. Eller om du inte vill göra intervjuer så kommer ingen vilja köpa skiv. Alltså det folk försöker ta ut i en all möjlig skit. Och det stämmer ju delvis, men då får man fråga sig själv, hur mycket vill jag offra och varför gör jag musik? Gör jag bara musik för att jag ska få världens största publik? Eller gör jag musik för att jag ska få en tillräckligt stor skara lyssnare som kanske kan stötta mig på ett väldigt dedikerat och ett väldigt hängivet sätt? Och att man får tänka liksom mer långsiktigt än kortsiktigt. Att man måste tro på det som man håller på med. Och gör man det så står det liksom i all jävla skit. Så att så håller vi vår kreativitet vid liv i alla fall. Det är ju bara att köra på. Du nämnde ordet nyfikenhet här. Det är ju väldigt centralt då. Och inte minst i din ensemble, Malin. För ni heter ju Curious Chamber Players. Hur länge har ni hållit på? Vi har hållit på sedan 2003. Så att det, vi satte igång då, var vi slutet på musikhögskolestudierna. Och vår första idé var att vi bara ville göra projekt och spela andra som skrev musik. Vi var i Stockholm då och vi tog kontakt med kompositionsstudenter i Piteå och Malmö och ville direkt liksom knyta oss an, inte bara i Stockholm utan lite bredare. Och sen fortsatte vi att samarbeta med spela musik av folk i Norden. Och numera letar vi ganska noga överallt efter personer som verkligen har det här nyfikna attityden och verkligen experimentera på olika sätt hur den här sortens ensemble kan låta, hur det kan handla om olika performance-aspekter eller att man använder förstärkning och mickar på något specifikt sätt eller att man involverar annat än instrument. Ja, olika typer av approach helt enkelt som undersöker någonting i den här ensembleformen. Och där, nu när vi pratade också om vad som håller kreativiteten igång, så tänker jag på det här med fokus. För det känns också väldigt viktigt att man har det här fokuset så att man kan fokusera på sin drivkraft. Vad är det som är, vad är det man tycker är intressant? Och jag har ju varit med ganska länge då och när jag började komponera, då fanns ju mobiltelefoner, fanns inte, internet fanns inte. Så man upplevt den här utvecklingen och att det är så otroligt, ja, men att många lever sina liv delvis online. Det är liksom ens fokus avbryts hela tiden. Och det där tror jag är jätteviktigt att komma bort ifrån. Att liksom skapa sina egna oaser. Någon sorts
fridlysta rum av fokus där ingenting får liksom komma in och störa, utan att man kan vara där en så pass lång tid att någonting hinner hända där och komma igång. Hur håller du nyfikenheten vid liv, Jens? Det handlar om att försätta mig själv i situationer som jag inte har så mycket kontroll över. I de här projekten som jag gjort då, till exempel, så har det funnits någonting som jag inte gjort förut, som jag inte vet hur det ska gå. Just nu sitter jag och jobbar med en turné i USA där jag ska spela med ungdomsorkestrar. Allting känns kaos, men jag tror att det är det som jag drivs av också. Jag tycker det är roligt. Ja, jag tyckte det var intressant att du pratade om liksom att det här med att ha en plats där man får göra sina saker liksom under alltihopa. Och jag tycker att det har varit väldigt bra med Göteborg, tycker jag. Att det har alltid funnits liksom de här små fickorna av liksom olika små kulturer som har funnits lokalt i olika delar av Göteborg. Och det var väldigt intressant förut på det här med din pappa, nu har jag glömt vad han heter nu igen. Carl Mikael, ja, hans. Det kändes också där liksom, den scenen. De här små fickorna som har funnits med. Jag tycker ofta det känns som att Göteborgs musikscen är som en sån där djuphavsfisk. Som när man drar upp den till ytan så exploderar den och dör liksom. Den måste få existera där nere på havets botten. Och jag är väldigt glad för att det fanns några sådana fickor där man kunde få leva i. Liksom. Jag tycker det är högst fascinerande, för det fortsätter verkligen att vara så här. Och kanske är det ju i någon mening ett helt enkelt fråga om mänskliga behov. Men Göteborg skiljer sig från många platser. Alltså det är någonting också med Göteborg som har att göra med att det fortsätter att vara ganska fult och rått. Det regnar och blåser väldigt ofta här. Och det finns också någonting med att stan är tydlig, att klassmotsättningarna är tydliga. Segregationen är extremt tydlig. Och att det är en stad som liksom på ett sätt inte gömmer undan de där även obehagliga sidorna liksom. Det tror jag är jävligt bra för konsten att det är så, att det är någonting som man ser och hör och inte gömmer undan. Vi ska inte göra oss till liksom. Det tror jag är konstens styrka också, att om man satsar helhjärtat på det där behovet av någonting annat än bara vara serverad, då händer någonting. Och det är något med gemenskapen kring sådana visioner som är väldigt, väldigt kraftfull. Då går det vidare. Det tycker jag ni tre är väldigt bra exempel på. Hur kommer det vara, tror du, att spela med, sjunga den här låten med ungdomsorkester? Det är ju en jädra bra idé. Jag tror det kommer vara fantastiskt. Eller jag har gjort det en gång tidigare i Cincinnati. Och det var kanske den finaste konsert jag någonsin har gjort. Men nu är det lite olika. De är på lite olika erfarenhetsnivå. Så att det är en del 12-åringar på vissa ställen. Och på andra ställen är de mer 18-19. Liksom. Jag är väldigt stort fan av den här orkestern som Brian Eno var med i, som hette Portsmouth Sinfonia, som oftast dras fram som en skämtorkester ibland. De gjorde en version av Also sprach Zarathustra, eller vad den heter, som ofta dras fram som någon slags skämtinspelning. Jag tycker den är jättefin. Det är ingen som kan spela i den här orkestern. Jag älskar liksom det här ljudet av när alla spelar lite falskt fast upp på båda hållen. Så att det blir liksom som ett brett penseldrag. Det blir liksom
musiken blir liksom lurvig på något sätt. Så ja, det. Men jag tänkte på det du sa om det här med att det är ganska rått här och så. Och jag tror att Göteborg som musikstad är en stad som trivs ganska bra i opposition och i motvind. Ibland, alltså jag har ju varit väldigt irriterad på det här när de har höjt hyrorna för lokalerna, när Higab höjde hyrorna och jag var tvungen att flytta ut i min studio och det har varit väldigt tufft liksom. När man får en ny kulturbudget och det är bara, allting känns skit. Ibland har jag undrat om det är så att politikerna har en medveten strategi i det där. Att de behandlar den lite som en sån där krukväxt som trivs när man inte vattnar den och har den i alldeles för liten kruka liksom. De vet att ger vi dem för mycket så kommer de bara tröttna och börja jobba på banken istället eller något. Är det någon politiker här som kan svara på detta? Jag tror det vore bra för politiken om den oftare åtminstone vore i dialog med till exempel medborgarna i en stad. Och att det är någonting med den dialogen som vi måste hålla vid liv. Alltså, och just göra det inte genom att kompromissa utan tvärtom bara tro mer och mer på innehållet i konsten. Att det är det som liksom är livsnerven. Ja, det är väl, och jag tänker också att Göteborg har en väldigt intensiv konstmusikscen som jag tycker är jättespännande med mycket experimenterande musiker som kommer hit. Och det är väldigt mycket mer kontakt med omvärlden i Göteborg. Och det är ju det jag tänker också är viktigt för, om man nu ska tänka för politiker, att det handlar om att hitta inspirerande möten. Och hur gör man det? Jo, att man kan träffa personer som är intresserade av det man själv är intresserad av. Och då kan det ofta bli ganska lokalt att man tittar väldigt i Göteborg eller i Sverige. Men jag tror att vi måste ha det här perspektivet, det internationella perspektivet. För det är liksom, och särskilt inom den här sortens musik så är det ju så pass det hör ju inte till några länder direkt, utan man hittar personer på olika ställen som vill göra ungefär det man själv vill göra. Och att det ändå i Göteborg finns en så pass bra, mycket initiativ, mycket konserter, festivaler som görs, som inte är jättestora men som har väldigt intressant innehåll. Och att det finns väldigt bra ohierarkiska mötesplatser där man kan ses här. Ibland blir det tyst. Det finns en kraft i det också. Ett litet tips. Jag har ingenting med kanske Göteborg och vårt samtal att göra. Men ja, precis, man kan se det redan på SVT Play där. Men det är ett program om Silence, den här det här skivbolaget och, som också var i hög grad community liksom. Den visas väl i tv på fredag tror jag. Men där pratar Anders Lind mycket om det här, varför de valde att heta Silence. Han säger aldrig John Cages namn, men det är liksom ganska uppenbart att de där idéerna om tystnad som det som är mellan tonerna, att där finns liksom det som är kraften. Det tror jag mycket på. Får jag säga en sak då? Varsågod. Nej, men jag tänker på de här platserna och spelställena som drivs svart. Eller ja, de här platserna som vågar boka band som inte annars syns. Och som inte annars hörs. Som på något sätt arbetar i tystnad. Och de här banden är ju oftast de banden som kan liksom förutsäga framtiden på något sätt. Det är de banden som experimenterar. Det är de banden som vågar liksom
kanske se något typ av, kanske ställa sig lite kritisk till dagens musikscen, dagens konstscen, som vill se saker från ett annat perspektiv. Och de här människorna, de har ju inte skapat en plats för sig själva. Platsen kanske inte ens existerar. Och då tänker jag att de här klubbarna, jag bara tänker på liksom trucken nu som stängdes ner, att det är en jävla sorg alltså för Göteborg. Att de inte kan få lov att existera. Och att man, när de här platserna försvinner, så tappar man liksom kontakten med framtiden på något sätt. Så känner jag. Att det är viktigt att hålla, att alla måste kämpa lite för att hålla de här ställena vid liv på ett eller annat sätt. Att hjälpa till och sprida information, att faktiskt gå på eventsen, att så här, bara vara väldigt närvarande även i sin fysiska kropp. Det betyder allt och det gör den största skillnaden. Ja. Så det. Jättebra att du säger detta. Och det ligger så mycket gömt i det här. Och det är klart att man blir förbluffad liksom, att de personerna som bygger Karlatornet inte förstår att en sån byggnad och så bredvid ligger tyvärr låg Truckstop Alaska. Att det också gör stan rikare. Vi måste tro på den sortens skillnad. Annars så blir det för jävligt. Det är ju därför Göteborg har varit en framgångsrik musikstad. För att vi har haft de platserna. Och om de platserna försvinner, då kommer även våran titel som kulturstad försvinna. Och det måste ju politikerna förstå. Förlåt. Vi måste säga ifrån. Så är det. Är det några som har några frågor? Ta tillfället i akt och fråga de här förnämliga personerna i soffan. Ja, hallå. Axel heter jag. Och jag är också från Hammarkullen. Jag bor fortfarande i Hammarkullen. Kul. Jag gick kanske 6 år efter Lale. Sådär, så, ja. Hur som helst, så på tal om pengar och kreativitet vill jag återkomma till det här, hur det ser ut idag. Ja, när man är artist. Jag bodde i Skottland förra året för att jag kände att jag behövde komma ut ur min lilla trygga zon här som jag har i Göteborg. Och testa något annat. Och blev inspirerad av deras gatumusikantliv. Liksom att artister tar sig friheten att bara, om de inte har ett gig så skapar de ett gig på hörnet av liksom någon affär där på Buchanan Street. Och man tjänar lite slantar till dagens soppa. Och jag gör likadant här i Göteborg. Problemet är här att pengarna håller på att försvinna. Man kan köra Swish istället. Men attityden, så som du pratade om Anna här, till liksom musiker, konstnärer, känns ganska dyster. Vi var med på kulturkalaset här, som det heter, för kanske 15 år sedan. Och då finns det sådana här pop-up-band som spelar musik utanför Systembolaget liksom, eller Kungsportplatsen. Och då fick man 3000 på faktura av Mia Samuelsson som då hade hand om det. Och det här året ska vi vara med igen, jag och min brorsa. Och man får en spel, man, så som man gör som artist, man sträcker sig ut, man mejlar 1000 mejl och försöker skapa möjligheter för att få först och främst framföra sin musik, för att man älskar musik. Men någonstans också kanske då ställer frågan, finns det någon möjlighet att vad är få fråga om dealen, alltså vad är gaget liksom. Och i går fick jag svar från en kille som sitter där och jobbar med Göteborgs kulturkalas, att det är hatten som gäller.
Vi erbjuder elektricitet och en plats i vår tidning. Liksom. Och jag sa, ja, okej, cool. Det är nya tider för artister. Det vet vi alla. Liksom. Jag pratade med Freddan Adles här förut. Och han sa att på 80-talet så var det tufft. Men vi fick ändå 500 spänn eller 800 spänn. Liksom. Och, man hör alltid det här. Att det var lite bättre förr, men idag är det värre. Vart är vi på väg? Liksom, så som du säger, om vi stänger ner nästa generation. Liksom, de som är 5-10 år nu. Liksom, hur ska de ha en möjlighet? Alltså, när jag står på gatorna i Haga och jagar 5 kronor. Liksom, och jag lever ganska spartanskt. Jag har valt det. Jag tycker det är kul. Men det kanske inte är hållbart i längden. Och någonstans... Jag gillar det du sa, Jens, där med krukan. Att vi kan sätta en blomma i en kruka och det får tillräckligt vatten. Den kommer komma upp ändå. Liksom. Och det kommer jag göra. Men det kanske inte alla är som är så vansinniga som jag är. Och när tar vi helt koll på? För det känns som att vi är på väg dit. Ja, vem som helst får gärna svara på. Nej, jag bara tänkte på det som jag sa förut med krukan eftersom du refererade till det. Att jag tycker ju att det ska satsas på liksom, kultur och det ska satsas på liksom, förutsättningar för att man ska kunna göra musik och kunna spela musik och framföra musik. Och att förutsättningar för att trucken skulle kunna finnas kvar eller liknande ställen och så vidare. Där mindre artister ska kunna spela och där man kan samlas kring det och där det kan ju finnas en liten ekonomi för att betala artisterna som spelar. Jag ville bara liksom säga det. Jag är inte för att artister ska betala eller musiker ska behandlas som skit eller så. Den större frågan är ganska komplicerad, jag vet inte. Vill ni säga någonting om det? Och kring pengar och... Jag känner bara en gigantisk stor oro inför vad som pågår nu i världen och i Sveriges samhälle och all extremism som pågår. Och var kommer vi landa? Vad händer i valet i Sverige nästa gång? För då kanske det kommer bli en radikalt, till och med sämre situation som kan ta jättelång tid att reparera. Det känns väldigt... vi vet inte alls vad som kommer hända och att man alla som kan måste verkligen kämpa emot de här krafterna på ett stort plan för att all konst och musik ska på något vis ha en fortsatt självklar plats i samhället. Som du sa där, jag tror på musik och jag tror att, som du säger, det är vi som är botemedlet mot det här viruset som pågår i världen. Så att absolut, mer Truck Stop Alaska och etc. etc. Imorgon så kör de en grej här på Pustervik som heter Locals som handlar om support your local music scene. Det är också viktigt, som Anna sa där, att gå på evenemangen. Stötta era bandkamrater och vänner och klubbarna. Liksom. För alla klubbar har det tufft också. Liksom. Allt handlar om pengar, sälja biljetter. Du måste sälja 300 biljetter för att få spela på NEF. Liksom. Det håller ju inte om man sätter den pressen på alla kreativa människor hela tiden. Verkligen inte så bra eller viktigt samtal. Det känns som vi kommer kunna... Det är superintressant och det här otroligt viktigt. Och vi hade kunnat fortsätta prata om det här i en timme till minst. Nu är klockan 5 så jag behöver börja avrunda lite grann. Men jag vill verkligen tacka er för detta jätteintressanta samtal. Tack för att vi fick ta del av era erfarenheter och er historia. Det var väldigt fint med ett Göteborgsfokus. Ibland kan det bli mycket fokus på att vi ska vilja någon annanstans. Det var
Härligt att grotta ner sig i vår stad. Jag vet att en del här, alla här är inte från Göteborg, många också utanför regionen. Bra, fint. Och också viktigt att sätta fokus på vad vi behöver kämpa för. Och situationen som råder. Vill du avsluta med några ord? Eller? Det känns bra. Då och då när jag håller föreläsningar som jag gör på HDK och Valand och så här. Jag avslutar dem ibland med fight the power, och det gör jag här också. Så jag säger det en gång till. Fight the power. Tack för idag.